Summar Festivalinum bjóðar aftur í ár fólki að byggva í tjaldbygdina og jarðstanum í Klaksvík. Húnalega tjaldingarökja liggur hér í Akursmörk aftan fyrir mig og þið er mitt í sjálfum festivalökjunum. Ragnhild Ellingsgaard borgarstjóri í tjaldingarbygdina og hana fær við að tosa við nú. Þú Ragnhild, hvað kannst þú segja tjaldbygdina á Summarfestivalinum? Tjaldbygdina á Summarfestivalinum haldi ég sjálf kannski den húnalegasta bygdin í Röver og í Förjum. Det är väldigt gott liv och det är väldigt, alltså, det är väldigt blandat. Vi har familjer och vi har böten och så har vi det unga och vi har också alltid haft alltså, rätta tillkommor för folk som har sovit. Så det är faktiskt mer och en ordentlig bygg. Det är simpelt som hon har lite. Hur ser det ut för att få plats för både ungdomen och familjen och tjaldingarna? Vi har gjort det så att vi har haft, en sån här, alltså en liten gär och mittlän så familjen tjaldingarna vill jag inmena och de unga hinmena. Men vi bestämmer ju inte hur folk sätter sig till. Det kunde vara här som det inte ska vara. Men det har hänt något så naturligt att en person av tjaldingarna har varit liksom trealier och hin har liksom varit här som de unga halda mest till. Och mitt i ögonen ligger en sån stor typ i en sån indianare tält kvar sälja och hur gott att äta och hur gott att dricka för en rymliga pengar. Och det har liksom varit den naturliga kylmarschen som och mittlena att familjen är vi. Önmänna och de unga hinmänna. Hur ser livet så här i tjaldbygdina i mina festivalen? Det är ordentligt gott. Kanske särskilt kvällen när folk är ordentligt vid på det. Och så sitter folk utanför och spelar gitar och synja. Men allt jag vet här är dessa typerna så säljer vi. Här säljer vi morgonmat, enska morgonmat, bacon och ägg och allt det som här hör till bönor och det hela. Frukost, kaffe och frukostpressa juice och sådär. Så långt i morgonen kan du inte äta det här börjar livet att komma i. Ofta har vi dessutom haft det så att flera av de tonlagarna som har spelat för salen, de tar ofta över, de kan dricka en kopp kaffe eller något annat och så tar de och gittar vi och spelar några gånger nu. Det gör det så ordentligt, det blir så väldigt hyggeligt alla tonar. Och det är så tjaldingarna, men så bort det här så vi stannar här vid en sönegåta som inte hör till tjaldingarna, men så ligger bort vi, bort är det för in. Och här är trådlabadjuset, kvar vi också säljer kaffe och kakao och frukostpressa juice. Och så är det bort här, här som man har gjort att vara några frisördamer och i ögonbasa. Här gör det här och klippa och sådant ösna. Och så är det Naomi F.O. Den handeln som säljer mig upp och sådant. Det är ösna här och man lägger mig upp och glömmer av varor och sådant. Och bort här så visar han det. Här är det här som blir krossar att handla till. Det är så vi har ögonen mest till det här. Det här var en sån här bintja. Och så har vi också ett tält där det bjöd och köpte soppa och kaffe och kakor och sånt. Så alltså hända gåtan blir det så naturligt för lunchen så jag har tjaldingar och sånt. Och här är livet nästan alla tunnar. Kamparna, alltså det som ligger i kampvapnet och det som är i badet och det som är i byn och ni behöver komma och också snäcka hela gåtan. Det här pjus du inte ögonen mest till tjaldingar för att komma. Så de kommer oss nian och kommer i höjdeportarna som är som stannar här och så kan man lugga lite mig upp armen. Lugga som är klarare till att festivalen börjar med Oliver. Så det är en syndra sort. En liten oasa och i byn om kvar man kan lugga sig om dagen och kaska. Lugga sig uppåt morgon om kvällen om man vill det.